nationale toner. Ja, Bahamas eget nationalgäng. Och under tiden så är den här mannen framme vid ringen. Han leddes in helt enkelt av den här kören. Här kommer George Scott i sin nya outfit. Kolla den här. Riktigt snyggt. Helt koncentrerat nu, George. Orlando. Tony Orlando. Kvällens ringdomare framme och kollar hans handskar. Checkar upp med honom och vi ser hur mycket längre George faktiskt är än Orlando, som är en mycket liten man för den riktiga ringdomare. Men mycket, mycket bra ringdomare. Mycket bra. Och Angel i bakgrunden där givetvis. George koncentrerad till max. Det är alltså hans 27:e match. Han har 26 seger, en förlust. Den förlusten kom för ett drygt år sedan. Bältet medan fruktar ingen av VPU. Official på plats och så börjar tongångarna igen. Och då ska vi väl ha Ruelas in då? Oj, det svänger. Bak detta följer någonstans kommer nu Gusen-gänget med Rafael Ruelas. Jag har alldeles stäppt in till honom någonstans, kommer jag att upptäcka. En kopia av honom, praktiskt taget. Brorsan Gabriel Ruelas. Ja, här är han. Och detta är en mäktig boxare. Den här grabben har bakom sig 43 segrar och 2 nederlag. Var det ena nederlaget kan vi glömma bort, han bröt en arm. Kunde inte fortsätta matchen, men det kan man ju förstå. Det andra nederlaget var desto tyngre, det var alltså mot Oscar De La Hoya. På de här 43 segrarna har han dragit in 34 nokaut. Ja, han är en kanonbra boxer, Rafael Ruelas. Och vi pratar om längd. Ännu längre än George. Faktum är att på statistics så säger det bara att han är 2-3 cm längre. Men han ser faktiskt ut som han var ytterligare en liten bit. Faktum är att på pappret också så har George bättre räckvidd. Även om det bara är 2 cm. Ja. Allt det där betyder inte ett svart när det går igång. Då handlar det om vem som har psyket för att göra jobbet. Det är Gosens runt honom. Joe Gosen där till höger i bild. Nu går han förbi kameran. Med chef i den där ringhörnan. Och han ska nu matcha sina kunskaper mot den mannen där med handduken över axeln. Angelo Dundee, levande legend. Som har varit i så många titelmatcher i öronen att han väl knappt husker halvparten av dem. Okej, Ronald. Hur tänker han? Vad känner han där? Han har studerat George på videon. Han vet att George är beveglig, hurtig. Och han tror inte att George Scott ska kunna göra honom något illa. Han är inte imponerad av Scotts slagkraft. Och själv kan han alltså ta ut vem som helst. Där har vi ålder, 28 år alltså på Scott, 24 på Ruelas. Och som ni ser, 5 fot 11 på Ruelas. Det är ett par 3 cm till godo där. Med, och vikten, 60,8 kom alltså Scott in på. Och precis på 61,2 kom Ruelas. Det finns ingen stående åttaräkning. 3 knockdown, regeln gäller inte. Gånggången räddar inte boxaren för allt i världen i någon roll. Förlåt, man är nervös här. Och om det blir en oavsiktlig foul, ja då går det här till domarbordet efter sjätte ronden. Okej, Bob Byron. Today's bouts are under the auspices of the World Boxing Union, the chairman Ed Levine, president John Robinson, the attending commissioner J. Danny Gill. Ring officials assigned by the WBU
Your ringside physician is Dr. Patrick Roberts. Your judges at ringside are from Leesburg, Florida, Frank Skillbred, from Boca Raton, Florida, Mark Streisand, and from Nassau in the Bahamas, Burnley Palmer. George, there, there sitter, now, ladies Norman, and gentlemen, top rank in association with Sun International at the Atlantis in the Bahamas presents CBS Sports main event, 12 rounds for the WBU Lightweight Championship. Your referee for yes, this sir. Event from Linden, New Jersey, the talented Tony Orlando. Tony Orlando. Alltså Aftonens ringdomare, rätt skipare. Wearing the red and green trunks, he weighs 135 pounds. His professional record, 43 wins, 2 defeats. He has 34 knockouts. He hails from Silmar, California, Rafael Ruelas. Och de valde alltså att köra Ruelas först här. Från Kalifornien, som ni ser, och hans rekordlista har ni hört redan förut. He weighs 134 pounds. His professional record, 26 victories, 1 defeat. He has 12 knockouts. He hails from Stockholm, Sweden. Here is George the Great Scott. Och nu körde han smeknamnet Great Scott. Och han är, ni ser, laddad till tusen. Detta är George Scott som tänker vinna. Och han må bruka sin taktik från det allra första slaget. Skärpt, skärpt, skärpt till tusen. Det är det det handlar om. Tony Orlando redo där inne för de sista instruktionerna. Det kommer att handla mycket om snabbhet. Okay, remember my instructions I gave you in the dressing room? Ni har hört instruktionerna i omklädningsrummet. A clean, good, professional fight. That clearly jag vill ha en ren, fin, professionell match. Lycka till båda två. Skaka hand. Så är det bara att rydda den fyrkantade ringen då. Till tre man här igen. Tillbaka till ringhörnorna, säger Orlando. Han vill ha dem stående där gången har gått och den här VM-fighten är igång. Och George givetvis. Det är fel hand först och Rellas direkt till attack. Samma mål som man alltid gör alltså. Det är hodet först, utan balansen. Frågan är vad för respekt George kan sätta sig i fighten. Han är satt under hård press. Och det gräver Rellas in tungt med vänsterhanden. Kroppen svarar George med snabb serie. Vänd upp på något snyggt. Elegant gjort. Får inte riktigt fäste med högerjabben. Han lurar han fint nu. Kommer han nästan in med huvudet för att han faller fram här. Rellas kan placera sig tunga höger. George försöker. Han är på ett rätt George. Han hade väntat om att han skulle röra sig snabbare på fötterna. Man skulle kliva in kult med vänsterhanden. Får han då kappelkutt tillbaka. Ja, där. Fin serie från Scott. Höger, vänster. Står han stött på benen när han slår och klipper till. Tittar han mot Orlando. Gör inte det, George. Han får Tode flera gånger i ansiktet här. Och det är ju stilen till Ruelas. Har du på? Se upp med huvudet, grabbar, säger Orlando till honom. Han sticker in skallen där. Men han låter dem sköta det själva, att det behövt göra något ingripande under upptaktsronden. Scott smitter och så rappar han tillbaka mot kroppen. Och det är ju recepten, han må inte stå och vänta. Han vill inte löpa heller, där blir han truffet. Han träffar de långa ögonen idag, svarar han direkt med vänster själv. Så går han efter honom. Tittar han, booby legs, ropar Angelo. Det är helt korrekt. Flytta på dig, ja. Flytta på dig, skriker Angelo. George har varit långsammare upptakten, men han har svarat rätt bra här. Han har fått en väldig bula upp i pannan, George. Ja, det är skallet. Efter att de har skallat. Lite kroppen igen av George. Försöker han att byta ringen. Det är en väldigt liten ring, 18 fot. Mycket liten ring, ja. Det har vi inte hunnit prata om tidigare. Men faktum är att den är alltså på minimotten en gång på 18. Där gick han nästan in i Ruelas höger. Han svarar mycket bra igen.
Tänker han in med högen i mellangärdet. Han får lura sig själv, men faktum är att han faktiskt hade första slaget in. Och det där är mycket bra ifrån Gård. Försöker han stå sig undan och sätter Ruelas hård press på honom. Var det rase på Ruelas, får George utan balanse. Och det är det från sista sekunderna av första ronden. Det har varit jämnt, men är Ruelas som har tagit kommando. Bra vänster ifrån Gård. Jag hoppar lite lätt på fötterna, men jag tyckte det var all right. Och då ska Roda Larsen flytta ner siffror på ett papper medan vi ser Angelo Dandy klättra in till sin man. Ska vi lyssna in? Kanske Louis Lagerman till vänster genom repen. Och det är Angelo som jobbar med honom. Det är Orlando som kommer fram för att se hur den där bulan ser ut. Ringdomaren och till höger i den blå. Fight this mother. You can do anything you want to do with this guy. Go back up. Du kan göra vad du vill mot den här. Sa han ett fult ord också. Ja. Han må bevege seg mer i sidelengs, George. Ikke stå og vente og være sterk på han. Par ganger som han elegant vek unna, så Ruelas kom galt av sted her, og det er det han må fortsette med. Låt ikke honom kjøre med deg, sier Angelo. Medan Gosud sniglar upp mot den ringhörnan, klappar uppmuntrande sin man på axeln, pickar ut dem till rond nummer två. Och han kan ju bara en väg, den där Rafael Ruelas. Så det är George som må bruka sin hurtighet. Går George åt fel håll där för en kort sekund och så svarar han en helt slag serie. Och han träffar Ruelas! Han har honom backa. Flott serie var det. Han fick Ruelas något att tänka på, men han är tillbaka direkt. Ruelas hittar kuffligt. Och blixtrar George till. Behöver sätta sig i stopp. För att få lite lugn och ro måste han det. Han vet ju bara inte mig. Ruelas går på farlig lat på hodet hela tiden. Det är en tuff slagväxling, Olof. Och han styr sig och plager. Han skallar igen. Nu hamnar han med fötterna utanför borta hos kamerakillarna. Man må se på alltså, den här ringen, dessvärre. Är sorgligt liten på utsidan också. En risk för att man får, om han blir trängd upp i repen, att han kan trampa fel. George har skåret mycket i den andra runden. Där klipper han en bra vänster direkt. Ja, igen. Brukar den dobbel höjre. Han måste klara den här våldsamma första anstormningen. Komma in i andra halvan av matchen och fortfarande vara med. Tatt der altså, klarer ikke å komme seg unna voldsomme presse, men han slår jo lavt også. Ruelas og går farlig inn med hodet. Han er småfull mest hele tiden. California-grabben. Der styr George riktig, elegant gjort. Mykje skikkeligt, vender han på en klack. Sätter faktiskt Ruelas på bakkassina. Den ypper han också faktiskt. Han läser honom väldigt bra nu, George. Foxe glimmer den akkurat nu. Och slår lavt igen. Orlando säger ingenting. Ja, Orlando har tillåtit honom att skalla. Han har tillåtit honom att slå lågt. Det är snart dags att de plockar fram en regelbok och visar för Tony Orlando. Blir George truffen höjre. Och där svarar bra. Och den ypper han en väldigt bra vänsterkrok. Han var nära på att kunna landa en till. Faktum är att han sätter upp honom. Han sätter upp honom. Han har tre stycken inne på raken. Faktum är att han skakar till och med Ruelas på den tredje. Ja. Och det sätter han först vänster och så höger. Han tycker mycket bra av George Scott. Den andra upp. Men det är stenhårt. Han pyster inte en gång, George. Blockerar bra den höjra. Ja. Ah, oh. Slår han efter gånger också. Vi börjar väl kanske visa för partiska här, men det ska efterföljas regler där inne, Tony Orlando. Och det är på tid att vi faktiskt har tagit de här två grova. Se här.
stop this guy. Open your mouth wide. Puste jo ikke engang, Olav. Nei, vi glimrer det for. Her ser vi... Backet opp for honom, sier Andrew til honom. Her ser vi at han øser ut George da. Og det klarer ikke Ruelas å henge med. Hadde han treffet med den siste høyen der. Oi, oi. Massiv press som George legger, men der gikk han inn i en høyre, men han svarer direkte med to støt. Og da jo, disse to første rundene har jo vært nådeløse fra begge bokserne. Og den andre her har du vel gett til George, George ja. Hoppas jeg. Og det skal han ha. Og det er faktisk jämnt efter två ronder. Och så mycket, mycket bättre ut där. Ja, de brukar lång tid här borta i hörnet. Han blev rystet ett par gånger här, Rafael, i den andra runden. Och Gosen var väldigt sen ut ur ringen faktiskt. Så snabbt upp på fötterna och så våldsam press från Ruelas. Gosen försöker täcka sig. Gosen är undan. Få utrymme han inne, var bra vänster uppgång. Det er også en fin hook der, høyre hook, George. Ja! Og han følger opp igjen, og han bukser underbart stundtals her, George Scott. Han får ta imot et og annet også. Og vi skal ikke for sekund glemme den slagkraft som Rafael Ruelas besitter. Men George Scott bukses imellanåt her. Mykje, mykje bra. Han bruker sin hurtighet. Angelo roper at han må passe på hodet hele tiden, bruker han i hodet der inne, han får lov til det. Jeg tykker Angelo faktisk er et av sine utbrott mot Orlando start någonstans. For de der skanningene er fulla. Ja, ja, han tar på hurtigheten her. Blokkerer bra. Og så er han først, Olof. Der har vi medisinen. Ja, han vet hva han skal gjøre, bander meg. Han vet bare med hva han skal gjøre, og han gjør det. Stundtals i hvert fall. Og det rister ikke bra. Faktum at han treffer, og han følger opp. Ikke riktig snabbt nok der. Han har Ruelas på bakken. Så har Rafael kommet over. Sliter han den treffer. Midtveis i denne tredje runden, altså. Men George Scott skakar Rafael Ruelas. Det som ingen har trodd han skal gjøre. Så blir det låsning der inne, og hele tiden holder han på med hodet sitt. Rafael er han med passe seg. Det er dette som behøves. At George Scott skaker Ruelas, og Ruelas börjar tenke. Hva er det som hender? Mot denne mannen som egentlig ikke kunne slå. Og rystet Rafael Ruelas mange ganger. Først da han orker tempo her, George. Det er jo menneskelig. Han henger med fra Lort, faktisk. Han satsar emellanåt som vi ser våldsamt hårt. Mycket mer han brukar satsa. Men det går höger jab, mycket bra in. Och på nytt alltså. Klipper han in. Och Ruelas tar emot. Ruelas stil passar ju George till viss del. Bara han får utrymme att snickra på. Det är spela nyckel till matchen. Och alla experter har sagt att Scott får in ett utrymme. Han kommer att bli överkörd, han kommer att bli ett mejad. Ja, han är med. Han håller sin ground här, Krona. Utan till. De ivrar sig lite här i slutsekundet. Men allikevel, ny flott runda av George Scott. Ett fullständigt drepande tempo. Ja, de kör fruktansvärt hårt. Hur länge ska de orka hålla detta tempo? Det är underbart bra. Boksatt av George Scott. Han ser ändå ganska uberört ut. Bra fin luft. Put your head down. Ner med hovedet, sier han. Beautiful work, but you got a box. Du måste boksa honom. That's all I want. Ja, eneste jeg vil at du skal gjøre. Bokse, bokse, bokse. Vi ser den fula bulan där uppe på höger sida av hans panna. Från skallen i första ronden. Tung skallning i första ronden. Don't let him come at you. Slide over. Mouthpiece. Ja, han ska gå sidelängs. Vær först. Och hålla hodet ner. Men herregud, han slår ju som en hästsparker denne Ruelas. Men han får inte tag på George. Du ska vara mannen, säger Angelo. Backa inte för honom när ni hamnar i slagskärgen. Det är så ivriga. Och Orlando må hålla den väck. Han är torr i bunden.
Och så prövar han bara dräpa högersving utifrån. Satt under press igen George. Och vevar han på Relas. Det är nästan planlöst faktiskt lite grann. Ja, det är inte träffar. Och där gick han in i en vänster kryss från George igen. Stuper igen. Boxa honom George. Boxa honom och rålar honom från ringrördan. Och hela tiden väger sig George. Det gör det riktigt. Går riktigt vägen. Orellas har tappat lite tempo. Ja, hinner inte ordentligt avstånd sin, selv om han här prøver. Det var lavt igen. Lås och huvud. Det har han kört med hela tiden. Och sitter där, rätt in med skallen. Och vad gör Tony Orlando? Säger ingenting. Han kör med en egen regelbok här. Då sitter och blir sur. Nytt av... George Scott, Svineboxing och Olof. Jag tycker faktiskt att vi nästan har rätt att bli lite sura, Ronald. För George kör ett fruktansvärt rent spel. Han boxar boxning efter skolboken. Han gör det så härligt grant. Och pressar då. Rynas bra igen med vänster hand, ja. Och det är fin högerträff. Stopp med jabben. Han ska inte behöva vara utsatt för det här med låga slag i skallen. Blockerar fint här. Men ger initiativet till Rölas, må inte det. Alltså dyckar han åt honom. Dyckar åt honom, all right. Jobbar du. Åh, klinar i tung. Vänsterhanden träffade. Rölas skakar i knäna. Frågan är, kan han följa upp en större chans en gång här? Han är öppen. George kan träffa honom när han vill. Men det är uppföljningslaget som är vanskligt här. George behöver ju flera slag för att få ner honom. Carrelas på offensiv igen. George täckte den rätt fint. Och nu går jabben väldigt bra in. Pisker in uppe, så härligt. Och George Scott leder den här fighten. Han håller på att ställa till med härlig sensation här. Där igen drömmer han in vänster. Vilken boxning! Fantastisk rutt igen av George Scott. Han spöar honom rakt upp och ner. Han läser honom som en öppen bok. Det är hårresande grann. George Scott. Fantastiskt. Fantastiskt, Roland. Fantastisk öppning av George Scott. Han visar att han kan läsa motståndaren. Come on, put your head down. Put your head down. Put your head down. Ner med huvudet. Ska de spola honom med vatten. Okay, deep breath. There you go. That's it. Yeah, need him out. Come on. You have a last round. Han tar initiativ. Han visar att han har tagit kommandon. Här ser vi att vi har problem. Det är alltså hela Gosen-gänget. Det är Joe Gosen som är in i ringen och som snackar med sin man. Vad är för refris? Då ser vi. George klyver in och klinker till med sin kryss där alltså. Han fick ta två. Fick ta en på vägen in. Den där piskar han in sin långa högra hook. Seconds out för Roland Orlando till dem medan vi har fortfarande repris där, Roland. Ja, här har vi en alltså. Ser vi serierna. Det är truffet på bägge boxarna. Men det är ju George Scott som har haft det meste. Box, baby, box! Runde fem. Box, baby, box! Skriker Angelo Dundee. Och det är det handlar om. Det hela gamet handlar om. Box, baby, box! Och så tungt in i kroppen. Han gör det bra. Blockerar när Rafael försöker. Och han har satt myror i huvudet på Rafael Relas. Den öppnar honom med högen. Då han om den till krok. Följer efter honom och så kliver han in. Och han är tung i mellangärdet. Relas tvekar vad han ska hitta på. Då börjar han märka alla dessa kroppsslag av Relas nu. Det är säkert. Han får ett underbart motsatt av skott. Vad får han alltid upp ifrån? Blockerar igen alltså och piskar. Nu är han först, Olof. Jajamän, så han bestämmer där inne. Han har
tar över den här fighten efter första ronden. Jabba honom, jabba honom. Skriker Angelo. Han brålar så att han inte... Lungorna räcker till där borta i ringhörnan. Jabba grabben, jabba. Ja, det är han. Blockerar. Slipper inte Rafael in där nu. Är våken. Rela stekar och så blir han nytt med vänstern. Och varje gång så blockerar han fint, ser vi det, Olof? Kåren reser sig på ryggrollen och tänker på att han håller på att greja det. På något vis håller han på att sätta till med en sensation här. Klipper in vänstern igen. Plötsligt är det George Scott som är den som slår mest precis och har det här. Egentligen behöver han inte göra någonting annat än detta hela natten lång. Så vinner han. Och det är vad han tänker göra. Hela natten lång. Rafael Ruelas måste ändra på det här om han ska ta över denna kamp. Ja, och han vet, vi vet att den enda taktik är att komma fram, gå fram med hodet och ösa ut. Alltså, taktiker eller tekniker, då hade ingenting att mäta sig med Scott. Scott bevisar denna afton vilken fantastisk världsklass han är. Det är enbart punching power som han är klart underlägsen i och han träffade igen med vänsterhanden. Men han är inte snabb nog att följa upp där, George. Och så träffar han tungt igen, höger-vänster kombinationen. Och det är väldigt viktigt det George gör nu. Tar de tunga träffarna och blockerar Rafaels försök på gå till kroppen. Skall igen. Det kom George illa dessvärre. I slutsekunder av denna femte roll. Ja, han boxar som en gud. Kommer serien. Och igen. Och så klickar det ganska hårt tillbaka precis i slutsekunderna. Ja, ah, det är härligt. Ja, vad sjutton han vinner om Ronald. Han vinner dem. Around. You hear when they hit the mat for 10 seconds, he turns it on. That's when you gotta go right to him. Don't let him steal around. That's that Angelo. Låt honom inte fälla rotterna, det är det Angelo vill att han ska göra. Han fäller dem, du gör. Han tar dem. Don't let him pull that on you one more round. You understand what I'm saying? Spit it out, baby. Go ahead. Ja. Come on. Vi hör vad Angelo har att säga. Han är rolig. Jag är faktiskt uppe i 3 poäng upp för George Scott. Number 6, we're halfway home. Det är rond nummer 6 och vi är halvvägs hemma, säger Angelo Dundee. Och vi ser hur håller med. Så oberört som han är. I want you to box. It's all I want from you. In, out, don't back up. Side. In och ut, från ena sidan till den andra sidan. Bara boxa honom. Inte stå framför honom. Och det är det som är en av nycklarna givetvis. Inte stå framför honom. Då blir han mördad av Rafael Ruelas. Gör han inte det, så har han redan visat hur han ska bära sig åt för att besegra honom. Och jag lyfter bara på kepsen rakt av. För det är jag som gott har gjort hittills. Längs andra slagsedjan, han sätter upp honom. Och nästan... Rasa in i repen där, Ruelas. Och vi får en dusch av svette här nere på kommentatorbordet. Rätt över hela nyllet på Roland och mig. Men all right. Det kan man få bjud på hur mycket som helst av. Åh, fin ny direkt vänster. Vänsterkroken sniker in och träffar högt huvudet på honom. Han går in, han slår ju urent. Slår. Där fick han in den uppekrutt. Han har hukt där. Han får inte stå där, George. Och det är inte bra den heller. För alltid är den. Ja, Ruelas haft bättre press här en stund. George möjligt att tröttna lite. Han träffad. Och så nyper han honom igen. Sjukt elegant. Han utboxar ner och in emellan. Men han är ju så tuff, denne Ruelas. I sig inte, bara banker i väg alltså. Och detta hodet då. I hopp Antonio Orlando är som är kocken. Orlando har valt att strunta i det flagranta regelbrott som Rafael Ruelas kör hela tiden. Så går han på vänster på nytt. Tyvärr var det långt ut på slaget. Och så står det framför honom, George. Han blir truffet ett par gånger ganska hardt mot George. Må inte stå där och låsa fånga upp. Alltså nyfrar honom. Det där är så elegant. Han bara sveper in vänster. Skickar honom förbi sig. Han har ställt upp honom. Och pepprar honom med en tung vänster. Han undviker med nonchalans nu och passar sig George. Lite tvärsäker George från allt i världen.
får nog inte bjuda honom på någonting gratis här. Bra igen av George med vänsterhanden. Och undviker elegant. Jag tror att vi konfunderar. Ja! Brände han in vänster. Och tar han upp mycket bra. Och tyvärr missar han precis mot hakan. Att lite längre in. Men han får full effekt. Och här träffar han tungt på vänster. Han har skakat. Han är groggy. Fantastiskt putsat av skott igen. Och hodet igen alltså. Ja, då får han tillstånd. Han ska faktiskt ha poäng tagen för den här skallen. Behövs inte nå. George boxar röda match. Då blixtrar han till på slutet. När han har ropat och så dansar han. Han dansar. George Scott har klippt ännu en roll. Han vinner det här. Jag tror inte det är sant. Hey, listen to me. He's got six more to go. Give me that medicine now. Hurry up. Right now. Kid, quickly. All right, now. Up on him. Papa, you gotta stay on him. I saw what you tried to do. You tried to work him from the outside there to land that hook, and while he's landing the straight left hands, right? Hey, I måste lägga det rätt på. Tungt. Give me another one. Och lägger press på, ja. Här ser vi. Den är fin, lång vänster alltså. Som tydligvis ryster Rafael Lorelas. Oj, oj, oj. Bang, bang, out! Don't stay there. Sätt två och stick. Här kommer en fris till. Här ser vi. Lurer han alltså och klipper. Och straff höjt på hodet och kommer Rafael Lorelas tillbaka med sin höjre. Fryktade höjre. Grävde George upp en vänster uppercut här också. Här ser vi han här. In till sjunde runde. Och på mitt schema är det 4 poäng upp. Och vi är alltså i andra halvan av denna VM-kamp. Och talkörer börjar där ute. George, George! Och så står han i vägen. Den svarar blixtsnabbt med en hel slagserie. Har han honom träffat på nytt. Han jobbar så snyggt med höger jab mot kroppen. Går med vänstern upp och kummer. Ja, hela tiden är han på passlig och blockerar Rafaels försök på kroppsstöt. Men han själv sitter in sina hare träffar efter kroppen. Jab. Följer han efter honom, han sätter en distinkt höger jab. Och så klirar han in tungt. Han har varierat otroligt bra mellan lätta slag och tyngre slag. På ett sätt som vi nästan aldrig har sett honom göra förut. Och Rafael Lorelas blir inte tid ut boxen här. Denne man. Det var härligat i världstoppen som har satt suttit som världsmästare. För IBF från 94 till 95. Fyra VM-matcher bakom sig blir här. Utboxen. Titta! Hon går oftare och oftare in denna vänstra till George då. Så tungt i kroppen. Han lägger dem precis där de ska vara. Klockrent spelar hjärnet. Och utnyttjar vär chans då, George. Ja, där igen. Han andas ganska tungt, George. Det blir han träffad av vänster krok. Och då har du hodet igen då. Vi ska sluta om avsett det hodet. Dere ser ju oss här. Försöker han att dobbla och trippla uppekutten sin Ruelas här. Han ska inte ha rätt att göra det här övret. Han får pisk, Ruelas. Det svarar dock bra. Hurtigheten till George. Precisionen. Och tekniken. George jobbar lite mer i vinkel. Det är allt för rakt framför honom. Det andas också Ruelas tungt faktiskt. Han tar emot mycket träffar här. Försöker han då. Försöker pressa in honom i ryggörna. Och klipper. Slår han alla slagen i boxerlexikon här, George, nå. Kruser igen också denne syvende runden. Han kanske går åt andra hållet där, George, men han känner sig tydligen säker.
på att det är ingen fara, att då gått fel håll och så har han träffat igen. Och har honom ur balans, har han utnyttjat balansen. Den ganska dåliga balans som Rafael Reyes har, den har han utnyttjat otroligt bra. Och det är ingen snack att den här hörnan har gjort sin hemläxa. Put the arm down, you're home free. Ja, you're home free. Men det är lite stilig att se. Men i hvert fall, han har 5 poäng upp här på mitt schema. Allt du behöver göra är bara göra detta. Det är det som Dandy vill förmedla. Vill du ha titeln? Bli nu inte slarvig där inne, George, säger han. Vill du ha titeln? Rafael Reyes är livsfarlig. Ser vi reprisen igen alltså. Den vänstra som går in som ett stämpel. Jag tittar bort mot Gusen Sörna. Här ja, vi ser blod på handduken. Han har fått ett litet katt över höger öga och de går in med tops och blodstillande medel. Han har fått en del smörj den här grabben nu. Nyp mig. Ja, här sitter vi, Olof. Och vi ska igång med 8:e runde. Och det är lång väg att gå, husk på det. Och direkt plockar han honom på höger krok. Bara en enkel fotförflyttning och så höger krok. Nu är det hela tiden på Basli här. Han har kommit i sin boxning för han satsar ner emellan och Johnson, den nyper han rätt. Bra med slagserie. Han tråkigt på utsidan där med fotograferna där. Det är ju bara någon centimeter. Åh, oh, fin vänster, direkt vänster träff igen och den löper också upp katten. Kom, vilka Dandy, kom! Till honom. Och där tog han lite för lång tid på sig. Det är uppföljningarna han inte, det som han inte själv riktigt tror att han får den effekt han får. Kommer Ruela starkare, pressar på. Och blir trappen bra höjd här, Olof. Ja, han är hela tiden mycket, mycket farlig, Ruelas. Och får en härlig titelmatch vi har vittne till. Ja, det är ett underbart tempo. Och en stentuff fight. Och Ruelas pressar och pressar. Och han har fått bättre utdelning i den här ronden. George spinner honom rätt lätt fortfarande. I balanssituationen där. Och man trippar över. Ja, överlägen i balans och teknik, George. Och mister han snart boxa sig här, visst ingen gör nå. Och byxorna halkar allt längre ner på skott. Och så blir han trängd upp i repen alldeles ovanför oss. Så svarar han ganska bra. Och Reyes får gå in bakom dubbelgard. Så kan vi få honom, men gick själv på en kort vänsterkrok. George är satt under press. Kommer start här nu, Ruelas. Och försökte han bomba med höger, Ruelas. Men så tur var vad skotten centimeter bort och så lyfter han hårt med vänster. Det är själv förvånad över att han träffar. Han är snabbt tillbaka igen. Och så gräver han dubbla höger. Han måste backa nu, George, hela tiden. Pröver att tvinga sin stil tillbaka igen här nu, Ruelas. Träffar honom igen med vänster och slår honom nu. Balans. Under press. Bara George på allt. Han andas tungt. Suger in luft genom öppet mun nu. Skott. Låg igen. Keeper up, säger Ronaldo. Och så vinkar han till båda. Ja, han är enlugt så det skriker om det. Denna tung Ronaldo. Skulle se. Han vill så gärna, Rafael. Gå fram. Han har presset storparten av denna runden. Där rök kantskyddet på gård. Det satt under ganska hård press här. Den bästa råd som Ruelas sig fått i på länge. Nöp gård från allt vägen in. Och han är trött på benen nu, George. Svarar väldigt bra där. Han öser ut här nu, Ruelas. Satsar våldsamt. Här är alltså Ruelas flickvän. Jag är jublande glad över att deras hände sätter det väl. Chase fick till en bra roll. Sluta inte, här får vi repris. Ja, här ser vi. Skallar dem igen alltså. Och det gör ont det där. Och han får in en vänster öppekutt samtidigt. Men när inte ringdomaren säger nå. Watch your head, säger Jensan säger. Ja, visst. Och det har han sagt hela kvällen långt. Här ser vi det igen alltså, uppercut på insidan från Ruelas och en hook over.
meget bra runde av Rafael Ruelas. All right, det kommer ytterligare under pris. Ja, ser vi. Sen hur de skallar ihop. Och vänster uppkutt på följande här. Jo, först använder han skallen och sen uppkutt. Ah, ja. Jo, om det är två grabbar som är ungefär lika fula kolsupare där inne, då är det all right. Men om du har en fullständigt ren kille som George Scott, som aldrig skulle göra en enda avsiktlig foul av något slag, och så är gubben som lever precis på gränsen hela tiden, men då måste man ta tag i det. Det har Tony Orlando struntat i. Och det är resåren som gått sönder i George byxor, det är därför de åker ner på det här viset. Det är vaskt här mot George, som må inte la. Ruelas kommer in i fighten nu. Det är fyra runder igen. Och det är fyra poäng upp till George på mitt schema. Och det är ett våldsamt liv runt omkring oss. Och så håller byxorna på och hockar och halkar av och lopp time out, säger Orlando, för att dra upp dem. Tar han bort honom till Dandy. Och de måste tejpa upp de här brallorna. Hold it, hold it. Du ska stå i den ringhörnan. Vi har något tejp på här så vi inte mister boxar hela tiden, George. Vad som helst, bara det fungerar. Titta, de tejpar runt bilen på honom. Jag har aldrig sett något liknande. Orlando har precis varit borta och skickat över Ruelas i neutral ringhörna. För han var borta hos Gosen och fick goda råd här, vilket han inte ska få under en sån här intermission. Och nu stormar han fram Ruelas. Och så tittar George anklagande på domaren för att han inte gör någonting åt det här med huvudet. Det är faktiskt mycket, mycket illa att inte Orlando ser det här. Eller väljer att inte se det här. Ja, blir truffen där, George! Han träffar och han stubblar. Och nu är han satt under mycket hård presskott. Ruelas stormar fram. George svarar. En hel slagserie. Försöker han igen med sin vänstre. Lite utanför långsidan, men bra där, Nyberg. Det är alltså denna nionde gång. Han har försökt att få fart för honom. Förra gången han var där, men då låg han tungt under på poäng. Tappar han garden, George. Då är han trött faktiskt. Ja, ut och kör honom, blir skallet igen. Han må inte snacka till domaren och koncentrera då. Ja, bra, ja, bra vänster. Löpar in vänster, han är rätt tufft. Men han är så trött när han backar undan. Det är riktigt på plats med det han ska följa upp med. Och nu jobbar han bara på ursinnig vilja skott. Medan Ruelas pressar framåt, framåt, framåt. Ja, han bara går fram när Ruelas brukar sin vilja och sin styrka. Och blåkör. Det är den sista minuten av nionde ronden. Kort över en andra andning här. Behöver komma över den trötthetskris han är inne i. Bra svarat med vänsterhanden. Han är trött, men han svarar bra till kroppen. Men nu kommer höjra till Ruelas närmare och närmare. Han arbetar han metodiskt, Ruelas. Men han gjort mycket skickligt, flyr för honom. Han gjort väldigt bra jobb på den punkten. Och så försöker han vika undan. Öppen även, George, öppen även. Och Gosen vinkar på hjörnet där. Bara kör, bara kör. Brålar Ruelas undan. Vårt bröder, nästan på munnen. Och nådelös match. Denna nionde runden alltså, som Ruelas stack om med. Okej, okej. Det var återigen en Ruelas-rond. Dessvärre, och där ser ni blivande fru Ruelas. Nej, minutes, don't get sloppy, son! Just säger George. Starva inte nu, George, säger Andrew till honom. Starva inte. Det är bara 9 minuter kvar för att bli mästare. Ja, här ser vi Ruelas på sin höjre. Det traff höjt. Men du ser tydligt att George tråkigt på reklamen utanför ringen här. Och igen alltså, så stormar han in med sin uppercut. Och kort höjre där, som också blir truffet. Och det var en bra runda av Rafael Ruelas. Och en eget, eget tröst, George Scott. Och nu står det på dina papper, vadå? 87-84. Och där 3 runder igen. Han har alltså matchen fortfarande i sin hand. Men den här utvecklingen får inte hänga i. Här måste George
stoppa den utveckling matchen nu haft i två ronder. Och det är otroligt spännande. Han behöver hitta en andra andning. Nu väntar han på Ruelas när han stormar fram mot honom. Och där hodet är. Han krockar på utsidan av ringen här igen. Det är ju helt håblöst den ringen också. Ja, de skulle ta bort den där. Faktum är att vi skulle skicka över någon och ta bort den där reklamen som satt här där borta. Svarar George bra. Mycket bra jobbat igen av George. Det är en drömvirvel. Stoppar han in. Det finns ingen större kraft i det där. Men det sätter P för vad Ruelas tänker hitta på. Men det är när han ska gå ut ur situationen att han lever lite farligt när han är så trött. Att han inte riktigt orkar gardera sig. Han blir truffet mycket då. Han står föran, han står farlig föran. Och George, kommer han. Han tog en tung höger och han kände den. Han är över de värsta krisen. Och det är på gränsen vad de tåler, disse två gutta. Men mycket bra George. Kommer tillbaka idag igen. Ja, fin vänsterträff. Han behöver komma tillbaka. Han behöver hitta rätt igen. Snart halvvägs i denna tionde runden. George har inemellan glimtet till här nu. Kanske han är tillbaka igen. Han boxar lugnare. Han har gått ner på fötterna. Han rör sig inte lika snabbt för det orkar han inte. Han blir truffad. Ja, där blir han träffad av ögonen. Han är snabbt klar i kroppen och han rider med. Kommer tempo då? Kommer hela slagserierna från båda. Och nu ligger de där inne och pangar mot varann. Och då blir den tyngre mannen i de slagserierna. Ruelas, han ska se upp lite med det George. Eller rätt mycket rättare sagt. Och det där ska han göra. Han ska stickra bara. Bara stickra hela natten. Må bevega dig nu George. Inte stå där. Toe to toe. Bevega sig och sticka. Det är vansinnigt hårt. Tungt. Och han gör en fantastisk jättematch. Skott. Slutminut alltså. Och de vill att han ska spurta från Danny-hörnan. Det är fantastiskt styrt i mätning. Han stoppar Ruelas. Han träffar tungt. Och det är inte långt kvar på ronden. Behöver han in ett par slagserier till George. Lämna ut det här. Ruelas puckl i hela ansiktet. Trött, så trött. Märkt överallt. Det är fantastiskt att de borkar där de håller på. För det här är grovt, grovt, tungt jobb. Och det är en mycket, mycket seg George Scott som återvänder. Ja, blivit märkt i ansiktet. Här ser vi. Fra foregående runde, denne farlige høyre til Ruelas, så graver han etter da. Og George er på retrett. Og her ser vi igjen Lundundi i midten, og da står altså 96. Her ser vi igjen denne høyre, langt ute var det. George var på vei vekk, og tråkker samtidig på reklamen bak der og kommer ut av balans. 96-94. George Scott leder denne VM-kampen i lettvekt. Det är bara 6 minuter kvar. Det är allt du behöver för att bli mästare. Lager man alltså till vänster. Rick Mandrews på andra sidan ringen. Och i mitten. Den store mannen själv. Sista han gör så ger han honom instruktioner. Okej George, du behöver åtminstone en stor roll till. En stor. Då går han riktig vägen igen. Det har inte Rafael Ruelas något svar på. Den dyper han honom rätt bra. Direkt med vänstern. Han har inget krut kvar nu då George. Och det börjar väl att skorta på krutet till Ruelas också skulle jag tro. Ja. Hur ofta har Ruelas? Jävla truffet igen! Mycket fint, mycket fint. Men han orkar inte följa upp dessvärre. Kommer han in igen med vänstern där. Det är en bra roll när han har börjat. Satsar han! Nu är han tillbaka igen, där han slapp för ett par rutter sida.
sekunder från andra anledningen. Det är bara en ren osynvilda. Det är vilja här, Olof. Det är sig. Han går ute. Han träffar och vattnar bakåt där, men han har allting på plats ändå. Så brålar hela skönet att han ska blåköra. Går han riktig vägen igen? Flyver han in med sin vänstre? Det gör det bra då. Och huvudet igen. Ja, det är alltså där. Säg till honom och huvudet. Men jag vet inte hur många tillsägelser som existerar det i just den här VM-ringen. Han är väl uppe i 50 nu. Utan att det har blivit ett enda poäng av drag. Ja, gärna George. Halsvinglar. Och så skallar de på nytt. Kanske George faktiskt lika skyldig som Duellas i just den situationen. Men det är George som har taket på denna runda. Runda nummer 11. Det gäller VM-titeln i Lettvikt. Och vi har en svensk på väg mot denna VM-titel. Och något smått otroligt som ligger inom den räckhåll. Och han är så trött. Se George. Och så ler han. Och så ler mot oss. Och han får ett leende. Man tänkte lura honom, men han är väldigt trött, säger George. Bara bra med vänsterhanden. Och igen. Ja, det är mycket bra jobbat. Presser och presser. Härligt, George. Stor. Härligt, George. Boxing. Vacko vet den här ronden tar han. Han gör det. Där går det i hod igen. Men George var bra. Hur mycket foul som helst i den här ronden. Men det spelar ingen roll när George spöar honom faktiskt här. Och har honom på reträtten till och med. Och får honom att blåmissa. Han är tillbaka i business igen. Ja, jag tror det. Jag tror det, man mig. Det går gången. Och George Scott poserar. Kom tillbaka till den gröna Brolla Norris. Han tar god tid på sig, George. Deep breath. Andas djupt. Ja. Det är mitt schema, så är det bara en knockout som gäller för Rafael Ruelas. För du har nu 3 poäng upp. 3 poäng upp. Och det behövs det 2 nedslagningar för att Rafael Ruelas ska slita det brända fläsket ur pannan. Där har vi en repris. Här ser vi. Undviker George. Ja, det var rörig reprisen. Man, we sacrificed too much not to have a great last round here. Give me that, please. Och faktum är att knockout står han inte sent i matcherna, Rafael Ruelas. Billy Schwer är den senaste knockout han har tagit i antal ronder, alltså i 8:e ronden. Och här har vi handskaket inför den 12:e och sista i en fantastisk fight. Det nu kommer att bli 3 mördande minuter. Och här kommer att bli blåkör från Rafael Ruelas för att rädda det som räddas kan. Om en match han håller på att förlora till George Scott. Och George håller. Ska vi säga det också någon annan på denna gång. Det är du och jag som har tyckt. Runt ringen sitter det 2 gossar. En från Bahamas. En ifrån, 2 ifrån Florida. Som dömer den här matchen. Och de kan ha sett det här annorlunda. Ja, helt klart. Men George levererar en praktmatch. Boxar som en champ. Boxar som en riktig mästare. Och bevisar över allt annat vilken fantastisk världsklassboxare han är. Vilken nivå han kan boxa på. Och Angelo är nästan på väg in i ringen här. Angelo är helt hysterisk utanför repet. Och där svarar han. Ja, kommer George han. Mycket bra. Men nu må han väl se något detta hodet snart. Tony Orlando. Ja, nästa gång äntligen i runda nummer 12 efter 614 skallar så får han. Ja, det är rätt, det är rätt. Så ger han honom en riktigt tung åtryckelse. Det tog evigheter. Det gjorde han bara för att markera att han har sett dem. Att han inte tänkte ta något poäng av drag för Ruelas. Och det är George år i år. Kom då, George. Detta är ett skottår. Hallå. Ja, det är ju legio. Han får hålla på med det också hela kvällen. Halvvägs, en halvannan minut igen. Han är en fantastisk match där. Se om George har någonting mer kvar i tanken. Bara beväg dig, stick och beväg dig.
Ja, som vi ser det så behöver han bara smita. Kusten hänger halvvägs in i ringen på ena sidan. Rånar han sin man att köra allt vad tygen håller. Dandy hänger in på den andra sidan och vinkar åt sin man att han ska en minut, skriker Angelo. Ja, och där svarar George. Då kommer George. Och som han vevar iväg. Att han orkar detta fantastiska tempo. Att han hade detta i sig så gick han in framför honom. Fick tag på uppercuts. Ta det sista här. Det är bara halv minut igen. George Scott är på väg mot en VM-titel. Du ska ha sett att en VM-titel har nyttrat honom direkt på vänstern. När han kommer in. Svar med en tyngdbomb. Det är fantastiskt jobbat av denne grabb, född i Liberia. 6-årsåldern kommer han till Sverige. Börjar boxas, spekterapi mot Kjell Fredrik från Västerås. Olympisk silverdivagör 88. Med Leif Karlsson i ringhörna. Och nu, banne mig, ska han vara världsmästare. Men ska han vara det? Ingen chans, säger han. Utan det är inte Gosen. Det där har inte ni vunnit. Men båda tar ut segern. Och det här blir vansinnigt spännande att få domslutet. Och det ska gå till George Scott. Men man vet inte. En härlig match, säger Mark Pyro. Applåderar dessa två. Fantastisk VM-match av George Scott. Som hilser publikum. Oj, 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 så spännande. 116-113. Spänd. Blivande fru Ruelas på ringside hämtar pusten. Och nu återstår det att se vad tre poängdomare har hittat. Och vad det betyder att George har Angelo Dundee i ringhörnan. Och också Travis upp i ringen som ni ser. Förlåt, jag måste ta en klunk vatten här. Totalt fullständigt torr i strupen. Och det räknas febrilt. Och vi har fällt väldeliga på Tony Orlando. Jag tycker inte det var något stort jobb. Då kom Roberto Velin fram till oss och tjuvtittade. Ner i våra papper med petat ihop och gör tummen upp. Han går tillbaka och sätter sig på ringside. Och det är, och där borta i Ruelas hörna så står en grimaserande Bob Barham. Inte riktigt vet vad han ska tro. Jag försöker få ögonkontakt med Bob här. Det var intressant att se hur han reagerar. I bild. Ser ni. Denne man. Jag hoppas att han ska bli världsmästare här för VBU. Och där står han tilltänkt alltså. Men han ska inte ha det. Inte om ni frågar oss i alla fall. Han ska inte ha det. Mark Streisand, Frank Skilbred, Fernley Palmer. Dessa tre ska nu skicka upp de siffror som avgör George Scotts öde i den här kampen. Ed Levine. All right. Enhälligt. Mark Streisand scores it 116-112. 116-124 poäng. Skilbred scores it 116-112. Och likadant Skilbred. Fernley Palmer scores it 117-112 for the winner and WBU lightweight champion of the world, George. Ronald Larsen sitter med 116-113, 90 prick. Vi har till och med varit snällare.